Hej och välkomna! Hej och välkomna! Ska du inte gå ut ur bilen? Jo. Nej, jag flyger ut ur bilen. Ja, jag är så exalterad här. Mm. Jag såg allt vad du gjorde, Vin Diesel. Ja, ursäkta. Mm. Var någon liten Batman i vägen. Kör över Batman. Jag är ju jag är snabb och jag är galen. Ja, just det. Snabb och galen. Hur många finns det? Snabb och galen! Finns det 6 filmer med dig, eller? Hur många är det? 6 filmer? Nej. Nej, nej. Nej. 6 filmer. Jag är Arnold i alla fall. Ja, det finns det 3 filmer, va? Mm. Och jag har en shotgun precis som i filmen. Precis som i verkligheten. Mm. Så har jag en kofot, för jag brukar bryta mina bilar. Ja, ah, just det. Och jävlar vad coolt, jag laddade om det. Vi spelar Garry's Mod idag. Ja, det gör vi. Mm. Oj, tänkte göra en liten rolig grej här. Jaha. Ja, tänkte vi. Ja, vi ska göra en rolig grej. Ja, just vi ska göra en rolig grej. Jag trodde du skulle göra en rolig grej nu. Ja, nej, det ska jag inte göra. Det är så kul att titta runt med gubben så här. Ja, men jag går vidare då. Ja. Wingardium Leviosa. Mm. Det är något fel på armen på. Ja. På armarna. Ja, så här. armar. Han dansar. Det är ju Elvis dans här. Honka tjunka. Eller typ Jerry Williams. Ja. Ja, det är det. Oj! Wow! Wow! Wow, det kom Vin Diesel! Ja, jag kan ju... Men kom igen, Harry Potter, sluta med mig. Wingardium Leviosa. Oh, Vin Diesel. Han sitter i hans knä. Oj. Nu! Nu händer det grejer här. Oh! Wohoho! Nu! Reaction. Äcklig du är, jag har ju sagt åt dig. Eller jag har ju sagt åt mig. Sitter han. Nu är det snart dags här, känner jag. Hålla ben. Ja. Classic. Det här är jättekonstigt. Och Harry Potter också. Oh. Så. Jag dör. Gör inte det. Jo. Oh. Måste fortsätta vara en kanal. No hands. Hunka, hunka, hunka. Jag kör motorcykel, ser du? Ja. Nej, det är en. Vad kul man kan ha med så lite. Vi borde köpa dockor. Vad är jag någonstans? I Harry Potter skrev. Åh, oh, vilken pose! Oh, jävlar! Fabulous! Alltså den där bröstkorgen. What's up? Och se hur du drar också. Han var riktigt mjuk i lederna, jag känner. Jag gråter sönder hela huvudet. Det är Batman, varför gör du så här? Du ska vara ascool egentligen. Ja. I'm Batman. I'm Batman. Ser ut som en samman själv i skrevet. Duckar du? Nej! Har du så här böjda ben ändå? Ja! Det är gratis kaka där inne. Jag kom inte in här. Oj. Nej, man kan inte trycka på knappen. Nej, precis.
This is not hard to use. Put CD on metal square and enjoy the music. Ja, ah, prova. Om hur, ja. Ah! Åh, oh, vilken bra musik det blev. Ja, ah, den här. Här gillar jag. Ja. Ah. Oj! Oj. Nu. Det gick sönder. Ballarur. Vad stad är den här? Ja, där, absolut. Ah! En golfboll här i. Ja, man ska dra bak bollen i alla fall. Mm. Och det kanske man gör, ja, genom att man typ... Jag har hört något annat. Det var inte det. Vänta, jag... Jag tar en ny här. Ah, okej. Okay. Oj! Ja, det hände ingenting med bollen i alla fall. Nu hände någonting med bollen. Ja, det gjorde det verkligen. Ska vi slänga in en Batman där då? Bollen ska liksom svinga iväg, Batman. Nu kör då. Du E bakåt? Ja. Nu är det spänt. Scrollen, okej, okay, ja. Sätter du i Batman nu då? Ja. Okej, okay. Nu kör vi! Ja. Oh, jäklar! Fan vad bra det funkar! Det här var... Det var lite roligt. Fast på fel sätt. Oh, den här var ju snygg. Den här var snygg, ja. Ah, händer inte mycket här, hörru. Nej. Sova, säng. Sova, säng. Ja, eller åka säng, kanske. Åka, säng. Åka, säng. En liten Volvo. Alltså, du har så flinta ben som sticker av sig. Ja, det går. Det går inte fort. Fast and Furious! Och så dina ben som sticker in. Jag måste hjälpa till, annars funkar det inte. Jag känner mig jätteliten när jag sitter här. Du är jätteliten. Åh, jäklar! Den där var ju skitfrän. Nu är det Fast and Furious. Den ska funka. Nu! Jag kan svänga. Ja, vad bra. Jag kommer framåt då. Ja! Sladda kan jag göra. Mm. Du sitter och skakar i händerna. Skumpar. Jävlar vad du driftar alltså. Nu är det Tokyo Drift här. Ja. Åh! Oh! Åh, oh, vad fint det blir! Det ryker den där bak. That's what she said. Åh, oh, jävlar! Du åker på bakhjulet. Åh, jävlar. Det är en ascool linje efter det. Ja, det är också något nytt. Men den var jätteäcklig. Åh, jäklar. Vill du sätta dig? Ja, när man frågar en sån sak, då säger man ja. Nej! Då kan vi fejda ut till våran extremt bra theme song. Ja, det kan vi göra. Ja, så kan vi säga hej då. Ja. Den kommer här. Hörru, vilken bra låt va? Ja. Hej då!